Anna, kom då, Anna. Johan, kan du låsa upp mitt datorskåp? Jag filmar inte dig nu, bara så vet. Jo, det kommer du visst. Det var inte bra. Men det jo, men nej, det går fel. Jag vill också vara med. Alltså fan. Nej, helvete, det var ju öppet redan. Fan, får den ladda bort? Jo, fan. Eller inte den där silver. Jo, för den är laddad. Inte den andra. Den har öppet redan. Au! Där är nerven. Hej då, Johan. Okej, bye bye.